Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi testa den nya foundationen ifrån Isadora. Det här är deras Wake Up The Glow Foundation och concealer. I det här lilla PR-paketet som jag har fått så har jag också fått deras, jag vet inte, de heter Glossy Lip Treat som är en moisturizing lip color. Jag tror att det är deras variant av ett av en läppolja faktiskt. Och I'm very excited anyways. För det här är alltså, vi ska se om ni ser hela det här i bilden. Men det här är alltså deras nya foundation. Och den här ska tydligen vara så sjukt, sjukt fin. Så vi ska testa den ihop idag. Och jag har ju då fått alla färger hemskickade. Tydligen så är den ljusaste färgen väldigt, väldigt ljus. Men den mörkaste färgen är ju inte väldigt, väldigt mörk. Det får man ju ändå säga. Den här heter 9V. Inte supermörk. Jag ska swatcha alla. Jag kommer testa den först, men jag kommer klippa in här alldeles strax när jag swatchar alla. Men jag ska alltså testa den först innan jag börjar kladda. Sen finns det då 5 stycken motsvarande concealers. Och idag ska vi testa dem här ihop och ni kommer också få ett wear test. Jag har länkat alla produkter som jag använder nere i min beskrivning, så finns alla produkter, all information ni behöver, vad man kan köpa dem till bäst pris och så vidare. Nu hoppar vi in och testar den. Okej, så den här färganalysen görs egentligen efter att jag har spelat in det här första segmentet när jag testar den här. Och jag vet att jag låter lite kritisk framöver. Men alltså jag tycker att det här är en rätt stabil färgskala. Vad är det här som Isadora gör bra? Undertonerna är magnifika och det säger jag som en person som har sminkat enorma mängder människor. Sen vill jag säga att de mörkaste kanske inte är jättemörka, det skulle definitivt kunna finnas fler här. Men det är stabilt hela vägen, förstår ni? Det är inte 20 nyanser utav beige som sedan blir 2 bruna i slutet, förstår ni? Utan här har vi verkligen en otroligt stor spektra utav människor. Och det gör mig jätteglad. Den ljusaste här, som då heter 1C, om inte jag missminner mig, så är den är väldigt, väldigt rosa och härlig. Det är så många som har svårt att hitta riktigt ljus foundation som är kall nog. Det kommer de verkligen uppskatta. Det finns också den här härligt gråa nästan, som heter 7C i mitten, som jag tror är en hudton som en del människor har och som aldrig hittar en perfekt match. Och den här kommer också vara perfekt att blanda in om man inte hittar den perfekt. Jag tycker färgvalet på foundationen är mer än bra. Och jag vet att jag är kritisk om en stund. De mörka såg inte jättemörka ut. Och de är inte extremt mörka. Det är klart att det finns möjligheter att bygga vidare här. Men det är en fin färgskala ändå, måste jag verkligen säga. Så, I like it hörni. Jag tycker att det är bra jobbat. Okej, så det här är då concealern av de 5 färgerna som finns. Otroligt bra mix även här. Vi har ljust, lite ljusare, medium, lite deep. Det är absolut inte mörkt nog, men det är absolut en bra varierad, vad ska man säga, concealer range. 5 stycken alldeles för lite, ja. 5 stycken i den här rangen tycker jag dock är bra. Och den är väldigt lätttäckande, så var inte jätterädd. Alltså en väldigt lätttäckande concealer behöver inte vara en perfekt färgmatch. För att, nej men det behöver liksom inte det. För att den är ju inte fulltäckande. Så jag tycker faktiskt att den här färgvalet också är, fan det är bra alltså. Jag vill gärna höra era tankar om färgvalet nedanför. Vad tycker ni? Vad resonerar ni? Men var trevliga, så lovar jag att vara trevlig. Och är ni otrevliga så lovar jag att vara otrevlig. Men ändå bra alltså. Okej, jag sitter här med lådan framför mig. Jag sätter ner den här på bordet. Jag gissar att jag inte är den allra ljusaste. Eftersom den allra ljusaste är väldigt, väldigt ljus. Som sagt, ni kommer ju ha sett swatchesen nu. Men jag chansar lite. Jag tror kanske att det är en 3N. Det känns som att det skulle funka. Och sen så kommer jag ta motsvarande 3N i concealer. Jag tror att jag börjar där. Och det är alltså den 5:e ljusaste färgen i den här lilla lådan. I'm excited. Okej, det här är alltså Wake Up The Glow Foundation och nu tänkte att jag ska läsa högt från min lilla telefon, mina anteckningar då. Det här är en foundation som ska vara medium täckande. Den har en naturlig lystrig finish, som med andra ord i mina ögon en satin finish. Den har SPF 50 i sig. Det borde ni veta vid det här laget, jag har pratat om solskyddsfaktor väldigt mycket. Att alla solskydd i alla produkter testas på samma sätt. Och för att få SPF 50 så behöver ni lika mycket produkt som ni hade använt ett renodlat solskydd.
solskydd. Med andra ord, två stycken hela fingrar, vilket du inte använder i en foundation. Så ser det här som lite bonus SPF. Det står att den ger näring, återfuktar och framhäver lysten i din hud. Som sagt, hälsosam glow, medium täckning, håller hela dagen. Det ska vi testa tillsammans idag. Och nu ska vi se här. Nyansutbudet är medvetet utvecklat för att anpassa ett spektrum av varma, neutrala samt kalla undertoner. Och är skapat för en perfekt match, wake up the glow. Aha, för att perfekt matcha wake up the glow concealer. Okej, okay. Så det är vad den alltså ska göra då. Och I'm very excited. Som sagt, nu har ni sett mer mina tankar med färgvalet redan. Det har inte jag spelat in nu, men ni har redan sett det i videon. Och jag tänker att vi ska testa. Det är en fin pumpflaska med glas. Och den är inte speciellt tung. Det är 30 ml. Very standard för en foundation. Och I'm excited. Ska se här nu. Pumpli pump. Det är tre pumpar. Vi börjar där. Jag har primat ansiktet, alltså i mitt huvud, alltså jag har gjort min fulla hudvårdsrutin, men jag har ingen actually primer på ansiktet. Den är tjockare i konsistensen än vad jag trodde. Med det sagt så vill jag säga det, Isadora, nu ska vi se, vad la jag med rena svamp? Det här är en, oj, makeup store svamp är det här, deras svarta. Finns typ inte att köpa någonsin igen. Trots att det är en av de bästa, jag fattar ingenting. Hur som helst, Isadora gör extremt bra foundations tycker jag. Alltså, jag har en video på min YouTube-kanal som är ganska gammal nu, där jag testar alla Isadoras dåvarande foundations i en och samma video. Och med wear test. Och Isadoras foundations är extremt fina. Men färgvalet, alltså jag förstår varför de gör som de gör. Men jag önskar bara att de hade gått lite mörkare. Det kan jag säga utan att ha tittat på swatcharnas hår. Det är en ganska... Ja, det var synd. Jag tycker att de verkligen... De var så nära på att det skulle bli utmärkt liksom. Men det blev tyvärr bara okej liksom. Hur som helst, nu ska vi fokusera på hur den här känns. Det här är definitivt en satin finish. Med andra ord, en satin finish är ju alltså, den är inte matt, den är inte semi-matt, utan den är lustrig, men den är inte glansig, om ni förstår skillnaden. Och det tycker jag, precis som de sa, det ska se ut som en väldigt, väldigt fräsch och frisk foundation, och det tycker jag verkligen att den gör. Jag tog tre pumpar, dock var det de tre första pumparna i den här, så de kanske inte var riktigt lika stora som annars, eller vad man ska säga. Oj, vad fin. Definitivt medium täckning. Jag skulle säga till och med att jag skulle kunna säkert ta en pump till för att få lite mer täckning. Men jag känner typ inte att jag behöver det. Om jag ska vara ärlig, jag tycker att det här är en ganska check täckningsgrad. 3N är en mer eller mindre perfekt färgmatch för mig. Alltså den är verkligen... perfekt, och det är verkligen någonting som många företag på senaste har varit dålig på, är att göra bra neutrala undertoner. Att en neutral underton är oftast varm ändå eller så, och det är inte den här, den är verkligen neutral. Så de marknadsför det här då, den här foundationen, som en vad heter det? En foundation som kommer passa någon som har torr till kombinerad till normal hud. Och det kan jag verkligen hålla med om. Dock är den inte speciellt fet eller glansig, så jag tror inte att det kommer vara något jätteproblem om man är lite oljigare, men ja, ni ser ju på mig, den är ju superfin. Och den är ju, för er som inte vet, Isadora är ju, allt Isadora smink är ju helt parfymfritt. Och allt Isadora smink numera tror jag är veganska också. Om inte annat, alla nysläpp är veganska liksom. Det är inte, jag tänker inte ta gift på den veganska delen, dubbelkolla den informationen. Men jag är ganska säker på det, här fick jag ju en liten lip treat, fick jag någon information. Åh, vad den här ser fint ut. Det här är inte en ny produkt alltså, det står now in 3 new colors. Ah, ja, vi kommer till läppprodukten lite senare, men oavsett så är de i alla fall helt parfymfria. Och det är ganska svårt att hitta, skulle jag säga. Nu hörni, ska vi jobba oss in i den här. Det här är alltså Isadoras Wake Up The Glow Concealer. Och det här är infused med Instabright Complex. Jag har ingen aning om vad det är. Men den ska vara djupt återfuktande och ge en radiant och luminous finish. Alltså en glansig finish. Täckningen ska bara vara 2 av 5 pluppar. Så lätt täckning skulle jag säga. Och den ska vara väldigt, väldigt... Åh, det är en liten borste. Inte en sponge applicator. Förstår ni? Ser ni? Det är som en liten...
Okej, okay, I like that. Okej, jag gillar verkligen den applikatorn. Mm, jag lägger också lite här. Jag ska göra någonting på ögonen sen i konstpausen här. Mellan wear-testet och concealern. Men eftersom klockan blev lite mycket idag. Så jag vill få på mig foundationen så fort som möjligt. Så att jag hinner och testa den så länge som möjligt. Färgen är spot on. Personligen så älskar inte jag en för ljus concealer. Jag tycker att det snarare får en att se äldre och framhäver sådana saker som man vill gömma än en lagom hudton, eller vad man ska säga, mot sin foundation hudton. Och den här är bara lite lite ljusare, så I like that. Jag bländar ut den här lite. Oj! Vilken fin lyster på concealern, kolla. Och superfin lyster på concealern och väldigt lätt att blända. Lätt täckning helt klart. Den här tror jag skulle vara sinnessjukt fin på egen hand. Kolla, oj. Fast den hade ändå lite mer täckning. Alltså jag har ändå, tant har sovit lite dåligt senaste tiden. Och ja. Det gör att jag ser lite mörkt under ögonen. Jag vet inte vad jag ska säga, den här ser superfin ut. Okej, snälla, måtte den se fin ut hela dagen, hörni. Snälla, snälla, snälla. Okej, wow. Alltså vi har haft sånt jävla flyt med basen nu på senaste, hörni. Jag hade en liten dipp där allt jag testade var dåligt och nu är allt jag testar bra. Okej, den här concealern är otroligt fin. Alltså, wow, verkligen lätt täckande. Men jag kan tänka mig att den är helt sjukt fin på egen hand utan foundation. Om du är en concealer only kind of girl. Och, eller boy, eller någonting annat, sorry. Wow. Wow, wow. Vad ska jag säga om min bas? Jag ser otroligt fräsch ut. Alltså, om jag skulle ha en foundation på mig, säg att jag någon gång bara är så här, åh, jag vill bara se fräsch ut men jag pallar inte sminka mig så mycket. Då är det här foundationen definitivt en contender. Ni ser mina rodnader här, syns ju lite igenom. Men det är inte så att det liksom stör på något vis, det är så fint. Wow! Okej, snälla, låt detta sitta lika fint under dagen, hörni. För övrigt så är det 10 ml i concealern, 30 ml i foundationen, två bra standarder, mycket bra. Jag älskar ju Isadoras löspuder. Om ni tittar tillbaka på min kanal eller söker på kanalen, för det vet ni att ni kan, det är bara att gå in på lilla hourglass, vad heter det, sån här förstoringsglaset på min profil, så kan man söka på allting som jag någonsin har testat. Och i alla fall, Isadoras löspuder är några av mina mest använda löspuder genom tiderna. Jag vet inte riktigt varför jag inte använder så mycket längre. Jag hade inte den sen i min kollektion nu. Jag antar att den har tagit slut någon gång och sen har jag inte använt den. Men det är ett otroligt bra löspuder om ni vill ha det. Det enda jag kommer göra nu med mitt ansikte är jag kommer lägga lite ögonskugga och sånt givetvis. Men jag sätter lite puder och då kommer jag använda mitt favoritpuder just nu. Det här är Puff Puff Pass Set och Bake Powder i Translucent från Kimchi Chic. Och det är allt jag kommer göra liksom för setting. Jag kommer inte använda någon setting spray eller någonting sånt. Jag kommer sätta det här under ögonen. Ja, det kan jag göra när jag vet inte varför jag visar det, varför jag ska göra det. Jag ska ju precis göra det. Jag tar en liten puderpuff när jag hade den här bättre. LA Cosmetics puderpuff är ju den bästa puderpuffen. Visste ni att Isadora har massa verktyg? Borstar och sånt. Alltså Natasha, min kompis, hon använder dem hela tiden. Jag såg dem när jag var i Stockholm. För vi var ju i Stockholm nyligen ihop. Jag visste inte ens att det fanns. I alla fall, jag sätter bara ett tunt, tunt lager. Med, jag ska ju ha ögonskugga på locket sen. Så jag har inte lagt någon direkt, jag har lagt lite lite bara. Alltså det råkade hamna där lite liksom, men jag sätter inte med puder eller något där för jag ska ha ögonskuggspas och så. Men jag sätter lite där, precis lite precis på min topp av näsan. Och lite lite här. Och det här kommer snart att smälta in, jag tar den sidan som inte har någon produkt på bara och dubbelkolla så att inget har missat att sättas. Och det är det jag gör när det kommer till settingprodukter om man säger. Jag tänker att vi börjar vårt wear test där, hörni. Och ser hur det känns. Och det lilla klippet nu då som ni precis har sett förut med färgen och det ska jag spela in och sådär. Ska göra ögonsminkning och lite så. Men jag börjar officiellt min check-in här. Och det ser väldigt lovande ut.
Tjing tjing, nu har jag tagit på mig lite ögonsmink, jag har gjort basen klart, jag använde bland annat Rare Beautys bronzer och Rare Beautys flytande rouge i Hope. Ja, klippa dubbelkolla så att det var Hope. Och jag har ingen highlighter och ingenting på mig för jag ville se hur typ oljig eller så den känns under dagen. Om ni undrar vad det är som busar bakom mig så är det en liten hund. Vi ska alldeles strax gå ut han och jag. Men det har gått ungefär 1,5 timme sedan jag spelade in själva basgrejen. Jag har swatchat, ni har ju sett allt det där. Men nu tänkte jag bara att vi skulle avsluta liksom själva sminkningen innan vi går över till det riktiga wear-testet med de här Läppelicious. Det här är alltså Glossy Lip Treat Moisturizing Lip Color. Och jag tror att jag tar, den här och testar. Det här är färgen Silky Pink. Mm. Plast. Herregud. Hörrni, jag har väl aldrig öppnat en produkt graciöst i hela mitt liv. Okej, nej. Jag bara, nu går det. Det går jävlar inte. De var typade då. Okej, så här ser den alltså ut då. Det är Glossy Lip Treat alltså i Silky Pink. Det är som små hål. Mm. Ändå fin färg eller? Är den lite för rosa för den här looken eller? Borde jag tagit den varmare eller? Den var i alla fall jättefin. Mm, känns som ett läppglans men jag förstår vad de menar med att den är moisturizing. Mm, nej, vänta, vi får se hur jag känner. Ska vi försöka få upp en till? One eternity later. Ah, plast. Jävla vad mycket plast. Okej, jag ska bara se. Det här är färgen Cream Rose. Oj. Ska bara se om den är lite mer. Ja. Den var lika ljus men lite varmare. Skulle behöva en läpppenna under de här tror jag. Skitsamma. Vi ska ändå bara, jag vill ändå bara testa dem. Känns ju väldigt bekväma. Ah, jag tror definitivt att jag skulle vilja ha en liten läpppenna under. Men så här ser alltså basen ut. Som sagt, det har gått närmare 2 timmar, inte riktigt. 1,5, snart 2 timmar sedan jag faktiskt applicerade båda Wake Up The Glow Foundation och Concealer ifrån Isadora. Och basen ser ju, om jag får säga det själv, väldigt, väldigt fin ut. I really like how it looks. Så jag tänker att vi börjar wear testet här och jag siktar på mellan 8 och 10 timmar beroende på hur mycket jag orkar. Så här ser alltså basen ut, vad tycker ni? Jag vill såklart höra alla era åsikter nere i kommentarsfältet. Hej på er, jag är utomhus nu. Jag tänkte att ni kunde få den första check-inen så här utomhus så ni får se i riktigt bra ljus. Det är ingen sol ute och det är ju bra, då ser man huden lite bättre. Jag är ute i min trädgård här för fullt. Harley är här någonstans. Oj, vad mycket smink jag har på min kavaj, tänkte jag säga, på min jacka. Här borta igen. Ja, spelar ingen roll. Basen, alltså det har gått ungefär, men säg 3 timmar ungefär. Nej, vänta nu. Nej, 4 timmar har det gått sedan jag applicerade basen. Och lite drygt 2 timmar då sen förra gången jag pratade med er. Så 4 timmar in. Basen ser fortfarande fenomenal ut. Och som ni ser i det här ljuset så ser det, men det ser så bra ut. Det ser så bra ut. Alltså Isadora, you did this. Wow. Den här typen av basen tror jag ju kommer bli superior det här året generellt. Vi snackar lätttäckande eller lågt mediumtäckande foundations som är lite lystergivande men inte oljiga. Förstår ni vad jag menar då? Och nej, men det är så fint. Den är verkligen så fin. Förlåt om det blåser massa på the microphone, but I am outside. Så här ser det alltså ut. Vad tycker ni då hittills? Den här läppoljan för övrigt, eller den här moisturizing lip color saken. Svin, bekväm, superfin. Jag har ju lite kvar som ni ser. Efter de här 2 timmarna och sen jag applicerade det. And wow, so pretty. Okej, jag sitter i min soffa just nu. Och det har börjat skimma lite grann, så det är lite småmörkt här inne. Men jag har ätit precis middag och basen ser jättefint ut. Här ser ni ytterligare ett ljus till. Den här till exempel rodnaden var ju där från början, ni vet. Där vi pratade om att, att den inte riktigt täcker liksom. Och that's fine. Annars så ser det bra ut. Det har lagt sig
Det är riktigt att jag ska kunna visa. Här kanske är bättre. Det har lagt sig lite grann i min panna. Men den är inte torr. Den framhäver inte mina torrfläckar. Harley håller på här. Jag äter McDonald's till middag. Yeah, girl. Och, nej men. Det känns bra, liksom. Det känns jättebra. Det känns väldigt återfuktande. Den sitter väldigt fint. Och jag har egentligen, jag har typ inga klagomål. Shit alltså. Nu på kort tid har ni fått den här recensionen och Kaja Cosmetics Dewy Drops till exempel. Och de är båda, de är ganska lika. Jag vet att några av er frågade det på min Instagram. Eller några var typ såhär, undrar om de är lika. Men lite lika. Typ i täckningsgrad och så ser de ganska lika. Men den här är, alltså Dewy Dropsen var betydligt mer lystergivande på min hud. Än vad den här är. Jag gillar den jättemycket. Och till ett så bra pris. Pff, wow. Om jag inte har sagt det tidigare, jag påminner igen. Jag har länkat alla produkter som jag använt ner i min beskrivning. Om det är så att ni är sugna på att handla någonting. Jag försöker hitta det bästa priset och länka här nedanför. Men wow, I really like it. Nej men snälla, jag kan ha somnat på soffan en stund. Vad är det här? Vad har hänt? Ah, ja, är det vad det är. Det har gått 9,5 timme sedan jag applicerade foundationen på mitt ansikte första gången. Jag fryser som fan. Jag är kall, jag är trött. Är det vad det är. Det här är Isadoras Wake Up The Glow Foundation och Concealer. Vad tycker jag? Jag tycker om den här så jävla mycket. Det här kan vara den bästa foundationen och concealern då hand i hand som Isadora någonsin har släppt. Och om ni har sett mig recensera Isadoras foundations tidigare på kanalen, vilket jag har gjort vid många tillfällen, så absolut älskar jag många utav Isadoras foundations. Men den här är ändå kanske den finaste jag har. Den sitter fortfarande enormt fint på ansiktet. Kolla den här stackars fransen då. Han är inte ens kvar på ögat. Vad händer? Nej men du vet, jag tar av dem. Åh gud, kolla vad min ögonskugga har lagt sig. Jag tror att det här kanske är för att jag har sovit en stund och kanske gnuggat lite, men hur som haver, de är jättefina. Är du torr, normal combination, kanske till och med olja som jag får vara den som är den, så kommer du igång den här. Den är verkligen superfin och jag har pratat, vet såhär, jag har diskuterat, jag tittar på färger, jag har pratat med vänner. Jag tycker att färgvalet på Isadoras Wake Up The Glow, vilket jobbigt namn, Wake Up The Glow Foundation, är jättebra. Som sagt, plunka på 2-3 mörka nyanser till och we are done. Jag tycker att det är en jättebra lansering. De här ser jag jättemycket fram emot att använda mer. Moisturizing lip treats, kul att få dem i sitt lilla paket också. Kommer definitivt använda, men de färgerna som jag använde innan vill definitivt ta en liten läpppenna under dem. Men jag har ju fler här, så we will see. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att lämna era tankar om Isadoras Wake Up The Glow Foundation och Concealer nedanför. Är ni sugna? Har ni redan köpt den? Har ni redan testat den? Jag ser ju att ni är många som har testat den. När jag har skrivit om det på Instagram så är ni många som har skrivit. Så det skulle vara skitroligt verkligen att se eran åsikt om den här foundationen och concealern. Trött match. Vi hörs snart. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och du har kommit så här långt och inte prenumererat än, då måste du prenumerera. Ärligt talat, it's a must. Tack så mycket. Puss och kram, hejdå.